Let's talk about life in Swedish. My name is not Sven, it is Martin, ja. Det är mitten av februari och jag har nu känslan. Den här känslan jag oftast får i december månad efter en mörk oktober, en mörk och regnig och deppig november. Att vi är på väg mot inte bara julen, men också att det vänder. Vintersolståndet. Vi är på väg mot ljusare tider. Och det är den känslan jag har nu i februari. Inte bara att vi är på väg mot våren. Och jag njuter verkligen av vintern just nu. Kallt, snöigt, ljust. Men igår när jag pratade med några vänner som inte bor nära mig och som jag saknar otroligt mycket, så kom den där känslan igen. Den där känslan av saknad. Den där känslan av att jag vill träffa dem igen. Jag vill se solen och värmen och känna att vi är på väg mot något som ändå på något sätt liknar det normala. Där jag inte behöver oroa mig för att krama en person. Där jag faktiskt kan bestämma att jag kommer till dig. Jag tar tåget och vi ses ikväll eller imorgon. Utan att känna oron över vad jag tar med mig eller vad jag kanske tar med mig tillbaka. Och vi är nu i ett läge där många av oss, inte alla, men många av oss är på väg att få ett vaccin mot pandemin just nu. Men vi är inte där än. Och visst, vi har snart varit i detta, många av oss, i ett helt år. Men vi måste verkligen bara hålla ut lite till. Vi vill inte vara orsaken till att man fångar upp något och ger det till någon annan som inte klarar det. Vi vill se siffror som går ner. Vi vill se sjukvårdspersonal som mår bra och som känner att de får en lättnad efter ett otroligt tungt år. Vi måste hålla ut lite till. För vem vet, snart så har en del av oss kanske fått vaccinet och vi kan börja träffas. Vi kan börja kramas. Vi kan börja äta middag med varandra. Men vi är inte där än. Vi är inte där än. Och medans vi väntar på att komma dit, så ring en vän. Ring även om det inte är någon födelsedag. Bara ring upp. Hej, hur mår du? Jag tänker på dig. Det ger så otroligt mycket energi. För även om man då inser att oj, vad jag saknar den här personen, så får man ändå energi av det. Jag fick energi när jag pratade med vänner igår. Jag får en form av bekräftelse på vem jag är i deras liv och att jag är viktig för dem. Precis som att de är viktiga för mig. Så håll ut lite till. Så kanske är vi tillbaka i något som liknar en form av normalitet. Thank you for watching and I will see you soon.